Om jag skulle ställa den här frågan till var och en av er, vad är framgång för dig? Så kommer jag säkert att få en mängd olika svar. Det som gör att en person når den här inre framgången och känner lycka, glädje och meningsfullhet i livet, det är ju inte alls säkert att det är samma sak som vad en annan person gör. Vad är ditt mål för idag? Har du en tydlig plan för vad du vill få ut av den här dagen? Du kanske är mer en del i någon annans plan. Så kan det vara också bra. Kurt Cobain, Amy Winehouse, så är det här människor som det har gått väldigt bra för. Men de mådde inte särskilt bra. Om vi inte mår bra, då spelar det ingen roll hur bra det går. Därför att vi kommer inte att känna oss framgångsrika i alla fall. Hur många här inne skriver att göra-listor då och då? Och varför skriver vi de här då? Ja, det är ju dels såklart därför att det är bra att hålla dem i minnet. Men det är ju också för att det är så otroligt skönt att få bocka av sen, eller hur? Är det någon mer än jag som ibland också så här skriver upp grejer som ni redan har gjort? Så att man kan få bocka av dem också. Om jag bara gör en massa saker så kommer jag någonstans. Men vet ni, det är inte säkert. Det finns människor som springer omkring, stressar runt, dagarna ända, kommer ingenstans i alla fall. Utan det handlar ju väldigt mycket om vad jag gör. Men sen händer det ju ibland att vi vet vad vi vill och vi vet till och med vad vi behöver göra för att komma dit. Men vi gör det inte i alla fall. När man står inför någonting nytt i livet så är det många välmenande människor som säger, ja men vad är det värsta som kan hända? Men jag skulle vilja säga, gör tvärtom också. Fundera på, vad är det bästa som kan hända? Många vill ju ha till en förändring, men det är också många som inte vill göra speciellt mycket för att komma dit. Jag heter Malin Boström. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat. Jag tycker den var jättebra och mycket inspirerande. Bra blandning, teorier och lite praktiska exempel så.